Båstad är ju embryot till hela Diggiloos historia kan man säga. Här började vi för 10 år sedan ett försök att samsas med så många artister och ett sånt stort band vi hade då för att kunna leverera 3 timmar med folk som var vana att göra 1,5 timmes shower själva. Det blev en succé och alla ville åka på turné året efter, resten av historien. Trots att delar av Sveriges artistelit har fullt upp med sina egna solokarriärer så är det något speciellt med Diggiloo som får dem att vilja återvända till turnén år efter år. Jag älskar det här. Jag tycker det här är... Jag har ett ganska slitet år just nu därför att jag samtidigt repeterar i Vita, vilket gör att det blir väldigt mycket av allt och inga lediga dagar. Men ändå så är det här fantastiskt att göra när man kommer hit. Lasses sista år på scenen i alla fall. Och det känns lite vemodigt, men vi försöker ha så kul vi kan under det här året bara. Centerkorten i Båstad var fullsatt under fredagens show. Precis så som lagledaren Lasse Holm vill ha det, nu när han försöker sluta på topp. Men det är många som undrar hur Diggiloo ska kunna leva vidare utan sin slagerkung i spetsen. Jo, men jag tillhör ju familjen fortfarande, tack och lov. Jag kommer ju att fortsätta att arbeta med föreställningen 10 år till, får jag hoppas. Och därmed så är jag ju med i matchen, men jag kommer inte att vara lagledare och coach på samma sätt som jag är nu.